Jag känner inte igen mig när du säger att jag flyr från huset. Det jag har problem med, min livssituation, det är att jag ska balansera jobbet. För det kan konsumera mig. Det skulle kunna äta upp mig. Du flyr in i jobbet. Men jag flyr inte dit. Jo! Jag söker mig dit. Jag vill vara där. Du flyr dit. Fast en flykt är att man vill... roligt. Fast då, en flykt för mig är att man inte vill vara på det andra stället. Utan man tar sig någonstans för att jag vill inte vara. Men det är det du gör. Du vill ju inte vara här. Du vill ju vara på partaj och kaffebärs. Du flyr till någonting som är kul. Det är naturligt. Så funkar människan. Jag söker mig till något som är... Du kan kalla vad du vill. Ja. Om du tycker söka är bättre så kan jag säga att du söker en lösning. Och du flyr ifrån någonting som du inte vågar ta tag i. Ja. Ja. Och vad är det här? Ja, det är en flykt. Tack. Och det jag vill hjälpa dig med, det är att lära dig att bygga. Lika väl som att lära dig att hitta en balans. Så att du tar hand om huset och din familj och ditt jobb. Ja. Hur ska du komma dit? Jag vill att du ska hitta en balans. Kan du tänka igenom det här? Ja. Ja. Bra.